8680 kom till Gamla Ullevi för att se IFK Göteborg mot Giffarna Sundsvall. Göteborg på en 10:e plats, Giffarna på en 9:e, båda lagen på 8 poäng. Men Göteborg kommer till den här matchen med 2 raka segrar och det känns väl som att man börjar hitta rätt under Micke Stare. Och Tobias Sanja testar skott redan efter 4 minuter. En bra räddning härifrån Oskar Berglund. Vi såg Tobias Hussein var fram och högg. Tobias Sanja har ju varit pigg för IFK Göteborg den senaste tiden. Hörnan, ja, den tar Nordin Gerzic hand om och Tobias Hussein möter den med pannan och Hannes Stille dyker upp, gör en match från start och tackar för det förtroendet genom att göra sitt tredje mål den här säsongen. Gjorde ju 2 i senaste matchen, Hannes Stille. En mycket bra hörna och Gerzic, bra gjort av Hussein och han har ju ingen möjlighet att få in den här bollen att slinka in i Sundsvall. IFK Göteborg fortsätter att trumma på i 20:e minuten. Hussein löper loss, har Christian Brink emot sig. Dras rejält i tröjan men domaren låter det där passera. Och här har Sundsvall en del flyt. Jag förstår Hussein att han är lite irriterad. Tycker inte att han riktigt får den här chansen han borde få att gå på avslut. Där ser vi tydligt den tröjdragningen, hamnar ur balans. Berglund kommer ut och stressar lite grann. Och han också. 29:e minuten, fint väggspel mellan Sanna och Logi Valgadsson. Flera spelar på väg framåt, framförallt så finns Joel Allason där. Gör sin första match från starten här säsongen och slår in 2-0-målet och en rättvis ledning för IFK Göteborg. 29 minuter spelade. Det är framförallt ett mycket bra samarbete på vänsterkanten och skönt givetvis för Allason. Berglund möter över men ser den här bollen bara slinka förbi och uppförsbacke då givetvis för GIF Sundsvall. Att vända ett 0-2 underläge på Gamla Ullevi mot IFK Göteborg är inte den lättaste uppgiften att ta sig an i årets allsvenska. Man försökte lite grann i den andra och i den 48:e minuten är det ett distansskott ifrån Fredrik Holster. Men Allbåge med på noten den här gången. Han gjorde ju en tavla här senast men det här kändes givetvis skönt för Allbåge att se till att den där inte slank in. Göteborg och Hussein fortsätter att skapa oreda hos GIF Sundsvall. Berglund kommer ut väldigt fint där och skär av vinkeln lite grann. Passningen kommer från Robin Söder som hade kommit in för IFK Göteborg i den andra halvleken. Gerzic, ska vi säga, fick kliva av i den 82:a minuten med en lårskada. Förhoppningsvis för Gerzic inte allt för allvarlig. 90:e minuten nu, Joel Allason kommer till skott och småningom och det är ett ganska bra avslut han får här. Räddningen Berglund och sen är det David Moberg Karlsson som nyper till bollen sen till Hussein och det är väldigt rörigt där för ett ögonblick men inget mål för IFK Göteborg i den där situationen. David Moberg Karlsson inbytt även han i den andra halvleken. Klockren träff han får där. Tyvärr står ribban i vägen den här gången och Hussein försöker liggande så att göra 3-0. 93:e minuten, David Moberg Karlsson känner att han har självförtroende, testa från distans och varför inte ribban igen den här gången. Hade dock Berglund lite koll på det där skottet men det slutar 2-0 och IFK Göteborg klättrar upp 4 placeringar till en 6:e plats, håller nollan för första gången den här säsongen. Sundsvall ner till en 10:e plats.